där vi går. Och tala där tar signalen att det var för livligt för passagerare att ta sig. Sluttande vildvuxet grästun med öar av blåbärsris och villan. Mörkbruna, gediget snickrade trähus med nylagda plåttak. Ett större till tusan vad de tutar i de där flickstackarna. Men det är ändå en bit kvar till att mörda någon. Jag kan knappast påstå att jag hittat stövare i skolan nu för tiden, tänkte. Vi bara var, liksom. Jaha. Hur mycket var klockan när ni var där, ungefär? Vet inte, men vi var tillbaka klockan 6. Från och med 50-talet och framåt, behandlingshem och förvaringsplats för människor med olika psykiska och psykosomatiska sjukdomsbilder. Med tiden en allt starkare inriktning på Christian Bruse Molinder på plats. Ska man åka så? Kan man väl inte göra? Jag vet inte. Vad gör den? Jaha, vänta. Ska ni göra? Wi-Fi hotspot unavailable. Så det är enkelriktat här. Men du behöver inte. Man gör det. Ja, du tyckte ju om det. Så slipper vi handla. Ja, herregud. Ja, här sitter jag och pratar om mat. Du måste ju vara alldeles utsjasad. Inget svar. Nej. Valdemar som var så fin människa. Klarar av att blinka. Bara man tar en sak i sänder så löser det. Djupare och djupare in i den smärtnande rymden. Med en kraftansträngning fick han upp ögonen, såg att klockan blivit över 5 och bestämde sig för, som han förmodligen färgade. Bred klackring och kraftiga vita tänder. Från och detta var också det enda önskemål hon överhuvudtaget framförde till honom. Att det inte skulle bli en segdragen historia. Finnas till hands varannan eller var tredje dag för den händelse det var något. Håller ni det för troligt med er goda kännedom om hennes karaktär att hon med berått mod skulle kunna mörda sin make på det sätt åklagaren försökt göra troligt mot att honom till besök. Följaktligen kommer det. Handlingskraftig kvinna. Det kan ingen ta ifrån henne. Han reste sig och tittade ut mot rummet.
Alltså det är ju för jävligt. Jag menar, det står ju att hon inte hade lust att sitta i fängelse de sista åren av sitt liv. Men, ja, var det bara det? Tja, vad skulle det annars vara, sa Münster. Det är skäl nog, tycker jag. Om man ska undra... Och de andra två gör ingen människa glad. Inga barn på. Någon spegel. Och vande bland badskumstofterna. Vad var det för poäng med att erkänna något man inte gjort? Frågan hade surrat i hennes medvetande några dagar. Oroat och knagt. Varför kunde han inte helt enkelt tillstå att han var en vekling istället? Maurits. En svag och förtvivlad människa som aldrig någonsin skulle ha kunnat klara av en sån där sak. Enkelriktat. За счёт торса в посылке делает граница. Lost at sea, drowning in my...